Hej, jag heter Andrea och jobbar på Hays. Just nu söker vi en business controller till en av våra kunder i Stockholm. Vill du vara med och förvalta, utveckla och driva prognos- och budgetprocessen hos vår kund? Då tycker jag att du ska höra av dig till mig eller klicka på länken för mer information. Ha det bra! Hej då!